periodiska systemet. I den här filmen ska jag prata lite grann om hur det periodiska systemet är uppbyggt och vad man kan läsa ut ur det periodiska systemet. Och vi får ju börja då såklart med en bild på det periodiska systemet. Och här har ni en bild. De kan se lite olika ut och ha lite olika färgkoder och lite sådana där grejer. Men grunden är hela tiden densamma. Och när man läser det periodiska systemet så gör man det precis som när man läser helt vanlig text. Man läser från vänster till höger. Så att längst upp till vänster så har vi då grundämne nummer 1, nämligen väte. Och det ser vi där att det är en etta och så ett H under. Och H är den kemiska beteckningen för väte. I de flesta periodiska systemen så skriver man inte ut hela namnet på grundämnet, utan det brukar stå den kemiska beteckningen. Om vi sedan följer samma rad bort till den högra sidan så har vi då grundämne nummer 2, helium, He. Och sen så går vi till nummer 3, nu börjar vi om på nästa rad. Där har vi litium, beryllium, bor, kol, kväve, syre, fluor, neon och så vidare. Sen har vi lite specialgrundämnen längst ner som ni ser där, atomnummer 57 till 70 och grundämnen 89 till 102. De behöver vi inte bry oss om så mycket på den här nivån. Men det periodiska systemet är uppbyggt i så kallade perioder och grupper. Och alla ämnen som står i samma period har lika många elektronskal. På ett ungefär. Det är en liten förenkling, men på den här nivån så kan vi tänka oss att de har lika många elektronskal. Och vad är då en period? Jo, en period det är alltså samma rad. Så raderna kallas då för perioder. Så om vi tänker tillbaka på det periodiska systemet jag visade alldeles nyss. Så i den första raden så har vi atomnummer 1 och 2, alltså väte och helium. De är i samma period. Och då borde de ha lika många skal. Och det stämmer ju att väte har ett elektronskal och det har även helium. Medan ämnen som står i samma grupp, det vill säga i samma kolumn, alltså om vi tittar neråt, det kallas för grupp. Där har ämnena lika många valenselektroner. Det vill säga lika många elektroner i det yttersta elektronskalet. Och det kan vara väldigt viktigt att ha lite koll på. För det är nämligen så att ämnen som tillhör samma grupp reagerar på ungefär samma sätt med andra atomer på grund av att de har just lika många valenselektroner. Så om vi tittar i grupp 1, då har de en valenselektron och de reagerar på ungefär samma sätt oavsett om det är väte eller litium som står lite längre ner. Detsamma gäller då för grupp 4. Till exempel, där är det då 4 elektroner i som är valenselektroner, alltså 4 elektroner i det yttersta skalet. Och när vi kommer jobba med det periodiska systemet så kommer vi prata i de allra flesta fall om de olika grupperna just av den anledningen att de reagerar på ungefär samma sätt. Och vi kommer jobba mest med grupp 1-2. 13-18 och de följer den här ganska enkla regeln att lika många valenselektroner resulterar i att de beter sig på ett ungefär samma sätt. Däremot gäller inte den här regeln för grupp 3-12. De kallar man för övergångselement eller övergångsämnen och de beter sig inte riktigt på det efter den här enkla regeln. Så de kommer vi faktiskt lämna i den här kursen och kommer inte beröra speciellt mycket. Utan vi kommer röra oss i grupp 1, 2, 13 till 18. Och alla de här grupperna har olika namn. Så om vi tittar på det periodiska systemet 1. Om vi tittar på grupp 1 här då. Alltså helium, litium, natrium, kalium och så vidare. Det här är ämnen då som har en valenselektron. Och i och med det så beter de sig ungefär likadant. De kallas för alkalimetaller eller alkalimetaller. Grupp 2 har 2 valenselektroner och kallas för alkaliska jordartsmetaller. Då har vi beryllium, magnesium, kalcium och så vidare. Sen hoppar vi vidare då till grupp 13 som kallas för borgruppen. Och det är för att det helt enkelt är grundämnet bor som står högst upp i den här gruppen. Och sen följer
aluminium och så vidare. Och vi följer den här trenden som vårgruppen sätter, så grupp 14 då med 4 valenselektroner. Där har vi kol högst upp, så därför kallas grupp 14 för kolgruppen. Och grupp 15 har kväve högst upp som har 5 valenselektroner, kallas för kvävegruppen. Och grupp 16 kallas för syregruppen, för där har vi då syre högst upp. Så bor, kol, kväve och syregruppen. Med 3, 4, 5 respektive 6 valenselektroner. Sen kommer vi till grupp 17 och då tycker man ju att det hade varit väldigt bekvämt att den då heter fluorgruppen, för det är fluor som står högst upp. Men tyvärr så heter den inte det, utan grupp 17 kallas för halogener. Och de har 7 stycken valenselektroner i sitt yttersta elektronskal, alltså nästan fullt. Och den sista gruppen, grupp 18, har då fullt yttre elektronskal, det vill säga 8 elektroner i sitt yttersta elektronskal. En liten förenkling det här, men helium har ju till exempel 2, men har då uppnått så kallad ädelgasstruktur. Och grupperna då i grupp, alla ämnena i grupp 18 då kallas då för ädelgaser. Och i och med att de här är väldigt stabila, har fullt ett yttre elektronskal, så kallas då den här strukturen när det är fullt yttre elektronskal för ädelgasstruktur. För då liknar de andra ämnena då de här ädelgaserna. Och det är som sagt var väldigt stabila ämnen, och i och med att de har fullt yttre elektronskal så vill de egentligen inte reagera med någonting annat.